Det är ingen skit. Det är helt dimmigt. Ser du något? Åh fan, titta. Det är så jobbigt. Kolla. Ser ingenting. Fuck. Det är så... Kolla, jag ser 20 meter framför mig. Ja. Vad fan ska jag göra? Tänk om det är något framför mig, då hinner jag inte stanna. Fan, vad ska jag göra då? Ska jag stå på bromsen eller? Vad fan? Det är en som kör förbi mig här. Tillsammans. Ta det ihop. Fan, ser ingenting! Oh shit! Nu ser jag lite snabbt. Nej, fortfarande inget. Det är helt svart. Så mycket dimma är det alltså. Tänk, så ska jag gå och köra förbi Olympic Club också. Där kommer det vara dimmigt som fan. Det är bara är två bilar här. Bra att det bara är två bilar här. Titta, jag måste stanna nu. Titta. Prepare to stop, står det. Måste jag stanna? Jag ser ju ingenting. Jag ska lämna att köra nu. Titta, det är grönt. Jag håller bara på med att känna mig framför. Det går ju inte annars. Kör jag 50. Den är skit. I lägen. Ska jag så? Bakom mig där, nu. Titta, kommer det i kappen till. Jag kommer inte i kappen någon tid. Jag vill ta passera. Kan ni vara ledare här? Pathfinder. Jag kör ju Lexus, det är ingen Pathfinder detta. Nu är det två som följer efter mig. Jag har ingen, vad fan aning var jag tar vägen. Ser inget. Går vi nedförsbacke. 4 minuter film. Han ligger bakom mig, han som vi körde förbi först. Han är, titta vad bra, nu kan vi köra. Nu kan jag se ordentligt, vad roligt. Ingen mera dimma problem. Så! Vi kör som vanligt då. Jag måste bromsa ner här lite. Så vi gjort det. Ja, det var bara dimman jag skulle visa. Men kan ni fortsätta? Lite grann då. Där går han,
som vi körde förbi först. Den som följde efter oss hela vägen. Han körde, innan jag passerade honom, körde han körde väl 20 km i timmen. Vi såg hur sakta jag körde då. Kom i kapp honom. Det var inte fort det. Och så när jag körde förbi så åkte vi 40-45 hela vägen. Han hängde med. Han hängde med. Njutom det. Han ville inte tappa bort sig. Där är Zoom. Ja, nu kan vi se åtminstone då. Kommer vi till Great Highway här. Stänger jag av. Måste du inte se det. Nej.